Hallå, hallå, gott folk. Jaha, då har vi kommit fram till finalen av vår hyllning till Allan Nilsson. Och vi har haft två hektiska veckor här i bygdegården med 9 föreställningar och närmare 2000 personer. Vi samarbetar med Bagarns i Hemse och dricker kaffe i Lillsalen och i Farston. Det är knökfullt här, men det ser ut som alla fått en stol att sitta på i alla fall. Allan Nilssons barn, de har startat en liten förening med en liten fond med pengar som ska gynna den gotländska kulturen. Och det har Råne bygdegårdsförening beslutat att bidra med en del av överskottet till den fonden. Och de har redan delat ut sitt första pris. Och det gick till Oliver Lundberg som står på scenen här ikväll. Sen har vi en lite speciell gäst. Eller jag vet inte om jag vill säga att han är så speciell, men han är dock landshövding på Gotland. Anders Flanking med sin fru Åsa. Och sen hoppas jag verkligen, Anders, att det inte går till så på Länsstyrelsen idag som Allan Nilsson beskrev det på 70-talet. Så då säger jag nu varsågod. Ja, välkomna till Råne bygdegård. Här har varit mörkt och tyst i gott och väl i 2 år nu. Men nu är vi igång igen. Det har varit mörkt och tyst på grund av en otäckt liten basil. Men den är bort nu i alla fall. Det var redan för drygt ett år sedan som vi bestämde att vi måste ha en hyllningskonsert för Allan Nilsson när han dog bort. Så vi satte igång då för ett år sedan och började dra ihop det här. Men då blev det uppskjutet av samma basil ett år till. Sen hade vi en hyllningskonsert i Klinte. Ja, vad ska vi då göra? Skit i det. Vi kan väl ha en konsert till. Det är ingenting som skadar. Vi har här en ensemble som alla älskar Allan Nilsson. Och det är gamla revyrevar och det är ungdomar som inte ens var påtänkta när revyn höll igång. Så det är roligt. Och Allan är med oss här. Han ser glad ut redan, fast det inte har varit ens. När man då pratar om Allan, då blir det ju nära vyn med naturligtvis. Och när man då tänker på nära vyn, det som det handlar om, det är ju precis samma som man läser om i tidningar idag. Nämligen Gotlandsbolaget, sophämtning, stenbrytning, naturreservat, turister och myndigheter. Det är samma problem idag, 50 år senare. Det har inte hänt något. Det en som har hänt på 50 år, det är att befolkningen på landsbygden har halverats. Det har de lyckats med, myndigheten. Men i alla fall, vi har världens bästa orkester. Eller kanske inte världens bästa, men Rånes bästa orkester har vi. Och blir det för långrandigt så har ni något att se fram emot, för det är nämligen gratis kaffe efter paus. Nu ska jag vara med och sjunga en bit. Får vi se om det här fungerar. Morgon pigg och sund i arla morgonstund, jag stiger upp så rask och tar en kaffekask. Sen gör jag arbetsplan för hela långa dagen, sen ger jag fan i den och går i säng igen.
Vad står du här och säger? Vad ska du gå och lägga dig? Va? Du skulle nog följa med mig till stan. Har du precis glömt bort dig, va? Du skulle med bussen till stan så jag hann med båten till fastlandet. Var det idag? Det var just idag. Jag tror att hon... Och jag som hade andra planer. Ja, det kan du nog aldrig komma ihåg något. Det är fasligt att det ska behöva påminnes på det viset. God morgon. Morgon. Ja, jag kanske skulle ta och presentera mig. Direktör Hagen. Olsen. Ja, jag brukar inte åka buss precis. Men det är så att min nya bil, en DeSoto Supra Automatic Deluxe, är inne på service. Jag måste till Stockholm på ett sammanträde. Jag hittar ingen taxi, jag måste med flyget. Jaha. Ja, jag ska glädja med Kellinge till stan. Jag ska till fastlandet här för sig med båten. Morgon. Ja, Jesus, jag trodde inte jag skulle komma tid idag. Kommer man för sent in på Hjellem, där blir det avdrag på Launi. Ögonblickligen. Öj, det är obekant folk med idag. Direktör Hagen. Ja, jag brukar inte åka buss precis. Men det är så att min nya bil, en DeSoto Supra Automatic Deluxe, är inne på service. Jaja, gamla bilar, det är inget att leta på. Det är tur det finns buss. Morgon. Öj, det är storbön där till stan idag. Ja, ja, 15 gulta in på liv, ja, och jag ska in och säga vad det går av sig. Och så akbuss. Vad tar du inte in det såt och superautomatik deluxe för det? Direktör Hagen. Sven Hövud. Ja, jag brukar inte heller åka buss precis. Men det är så att min nya bil, en DeSoto superautomatik deluxe. Ja, den är inne på service. Ja, det är en jävla bil. Jag har dock enbart goda erfarenheter. Har du också en? Nej. Men jag har haft en Rolls Royce upp på Drilliant Deluxe med 18 karat guld i ett fångrar. Men det hjälpte inte. Han sank lek förbaskat åt i betaken i haustet. Jag har inte haft tid att dräga upp han hela så. Nu han är jams med vindre åt då. Jag var ta lastan och så krom ner taket på han så jag kommer öva med trosko i sommar. Herregud. Vad ska er hända? Ett fortskatt till stan och provspel fuller in sig. Har sökt in med regionmusiken sig. Jassa. Jo. Vara trottne till att stå ut på landet och spel på skitne gammeldansar. Forte med regionmusiken, där får man spel på solen sig. Moonlight serenade sig. Exklusiva publik sig. Moonlight serenade. Fort det gammel dansar bort fullböjn där vill ha gotländsk sommarnatt sig. Ja men provspel. Jag var ju med bussen för 3 veckor sedan och skulle provspela. Hur gick det då? Ja fort där kom vår inte fram sig. Nej. Kom aldrig längre än till toaletten på busstationen sig. Han fick nog krångel med magen. Nej, vad nervar det. För det var inte, det var sommarsjauko så då. Ha! Sommarsjauko mitt i vintern. Aha, ejdå. Det har ju inte varit vinter på 3 år, ja. Sommarsjauko var det så då. Det var nervar. Det var sommarsjauko. Det var nervar. Det var sommarsjauko. Det var sommarsjauko. Det var sommarsjauko. När man blir nervös, då blir man lausa i magen. Tror du inte man kan skita i byxa till att vara nervös då? Det kan jag göra ner som helst. Säg till med det. Ja, men då kommer bussen. Jag har några. Skulle du några? Nej. Tror inte jag ska mig. Kom nu då. Nej, det går nog inte. Kost magen. Ja, hopp. Det är nerva dig.
God dag på er alle, mitt namn är Klara Nilsen. Och nu tänkte jag singe av Veisu om mig själv. För dagar de leder och tider förändras. Och nu tänkte jag ta båsten och rejse härifrån. Jag föddes på Heidi och där var det magat. Med stuar och einbuskar och tynnes vast och grån. Och ner fallen steintun, det lag i kring tverar. Det lambi och russi, det gnades ost och ej. Far min var boende och trejted med torken. Med skuldar och missväxt, till dess det gick i kull. Min festman hade Kalle och han var så gildar. Han jobbade i steinbruk, till dess det gick i kull för tradiraj. Han flyttade till Stockholm och där blev det bättre. Och jag skott kom ettar, till dess han fick ett rum. Med köen var för langar, så kall han blev tröttar. Och giftade Tissi av turomslägenhet. Jag flyttade på hemse och söjde korsettar. Korsettar, korsettar och korsettar om igen. En dag gick till Ljungholm, en dag kom till Nytte. Det mest gick till Skytte. Och sen så gick det kul för tradiraj. Had jag smer alle, mitt namn är Klara Nilsen. Och nu ska jag ta båten och rejse härifrån. För tider förändres och dagar de leder. Kan hende om sedar jag komma hit igen. För aldrig jag glömmer men Einar på Heidi som keked i smyg på min ungdomsvärmare. Av vår natt med bläckar och gick ner åt sjöen bland strandgras och se det gick det kul. Östersjö, du som brusar, på något sätt vill vi smeka ditt namn. Även när vågor som väldiga busar rasar från Hoburgen till Nynäshamn. Bor man i sjön får man svårt med fabriker. På vid en landsväg är annat min vän. Har man en landväg kan hända man riker. Har man en sjö får man lida för den. Ifrån de höjder där siffror i rad samlas till taxor på linjeflygsbord. Kastar Bengt Norling, vår vise gudfar, åt oss ibland några tröstande ord. Skulle han glömma oss helt i sin himmel, tappar vi genast vår trevliga min. Medan man hör över vågornas vimmel, lockropet stiga från Torbjörn Fälldin. Sen hörs det ingenting annat än tärnor, vipor och änder och måsarnas skräll. Sen kommer natten
partilösa stjärnor ens kring ett fjärran mandatfattigt led. Vackra flickor ska man inte tänka på, det ska man tänka på att inte tänka på. Vackra flickor ska man inte tänka på, för synden börjar ju med tanken. Därför går jag jämt omkring och tänker på att vackra flickor ska man inte tänka på. Därför går jag jämt omkring och tänker på att inte tänka på någon flicka. Men det kan vara ganska frestande också att alltid tänka på att inte tänka på. Det kan vara ganska frestande också att alltid tänka på att inte. En enda gång, det är ju ingen gång ändå, det lär ju vara så, det ska man tänka på. En enda gång, det är ju ingen gång ändå, men aldrig mera, det är synd. Nu, gott folk, ska vi få träffa ett par riktigt, riktigt gamla urinvånare som ska berätta för oss henne hur det gick till på Hundtorg förr i världen. Va? Vad säger han? Ja, jag sa det att ni kunde väl berätta om var det mycket slagsmål på Hundtorg förr i världen? Slas! Ska han slas? Ja, det är ju konstigt. Så fort man visar sig på Hundtorg så blir man bjuden på stryk. Men vänt med, så ska jag sätta fram i keppen så ska han få. Nej, det var fattig om bakbind så då. Han är vid HR, vad hur det gick till på Hundtorg förr i världen. Det är det en mille. Förr i världen? Ja. Ja. Ja, det. Så han ska inte ha strök då? Nej, jag tror inte han tolar det. Nej, jo, det ska jag säga. Nej, att det. Kalla baleken blev bändar och slaget blev lutsen. Det var rein ramp folkdansuppvisningen mot Hundtorg var i världen. Ja, ja. Men hur kan det vara att ni alltid slogs mot laubarna då? Jo, det ska jag säga att det var rejdut folk och slas emot. Han ska inte tro att de slas med vem som helst inte. Nej, laubarna, det var rejdut i karra dig. Det kunde man slapa ett tag dig. Men Lau, de har ju bara hälften så stor folkmängd som när, så att det måste ju innebära ett visst övertag för er del då. Hälften så många? Jo, nu ja. Men inte när vi började, nej. Nej. Där var de lekmang då. Ja, jag tror nästan de var flyer. Ja. Ja. Nej, men ja. Nej, men det är så att vi nerboa, vi har väl haft lite vardag, för vi hade alltid haft hemmaplan. Ja. Laubåa, de fick ta gå hit. Så de var kan inte aning trott när de kom fram. Ja. Ja, det. Men skulle ni inte kunna berätta för alla inom någon riktig batalj eller någonting? Har ni någon sån? Någon batalj, ja, det kan man väl göra. Ja, det finns kan väl ta, det. Var, da, 1915, va? Ja, jag tror det var 15, ja. Ja. Eller 15, det kan väl inte ha varit 15. Så gamla är vi väl inte? Nej, men nu ska du tänka dig att den här sketchen han har spelat på 60-talet, så då var vi ju några ungar. Ja, då kan det ha varit 15. Ja, det var det, tror jag. Ja, det, ja, det måste det ha varit, för det. Det var då under kristiden, det kommer jag ihåg. Ja. Ja, det var sån oskaplig snusbrist. Snus är det att sluta ner i Krokstedts bord. Så jag kommer ihåg det att jag gick med samma mullbänk in i 14 dagar. Och sen säljde jag den till bror min. Då nyttjade han den ännu i 8 dagar till. Ja, så det var.
Ja, ja, det var den gången som vi kom ihop med Laubau, och det är också olyckligt. Ja, den är på A-kanten. Ja. Ja. Ja, det var grejer. Det. Jag kommer ihåg det som det var igår. Ja. I sakran, det luft jag var så full av knutnävar och träskå och annat bråte, så jag tror inte jag såg solig på helt kvart. Och så hade jag fem stycken över mig. Oh. Och en under mig. Och den under mig, det var fjärningsmannen. Ja. Ja, det var grejer det. Men det här är väl ändå sånt som hör lite gångna tider till. Ett helt annat kynne på ungdomen som växer upp nu för tiden. Va? Tror han att vi vansläktes, va? Nej då, det sitter ännu ej i dig. Jag ska säga att i vintres, där var det sundeskålfest uppe på samlingsheimen här. Och där kom smasorka ihop och slas och rent i åtten gräns. Så till och med prästen och skolgäran, de var tvungna att så renna upp på luft och gå hem till, för de kunde inte vara kvar där nere. Så när skolvaktmästaren, när han kom dagen efter och skulle städa, där så hoppade han upp 6 i 8 slag när jag åkte ända. Och en sundareven haklapp. Nej, det är ärftligt. Ja, det är ärftligt. Det är inte något hemma idag, nej. Nej. Svarkar. Nej, då får vi tack så mycket för att ni tar er tid och kom hit och att ni får en trygg hemresa och att ni får leva ett tag till i alla fall. Så tackar vi för oss. Ja, ja, så länge det finns några lavboa kvar så ska vi nog en mat för oss. Ja. Faller sommarskymning kring en gammal, gammal gård, som från dagens slit och oro somnar in i nattens vård. Medans barn är inte hemma, de har åkt någon annanstans, ut och tofta eller västergarn på dans. Skymning faller över Sudesand och Tofta strand, liksom ett silverband. Nedåt Västergarn man tar ett rus bland dyningars gång, vindens sång, havets brus. En doft av ådevi med renat i sig blandas med orkesterns melodi och fyller i och svärmer i, gör Gotlands sommarnatt till parodi. Stiga drillarna i natten från en vätskrämd nättergal, sommarflöjt från dansorkester och från runt en strandmoral. Vill du gå den gamla stigen mellan bilar och bland eld, får du se hur det är med ungdomen är ställd. Stilla faller en och annan ner i sanddynens förvar, fast när många faller ensam faller flera far och far. Medan gårdens goda väsen vaktar arv och minneskar, fira mödans faren Gotlands sommarnatt. Men med tystnaden och dunklet hör man ordningsvakten gå, stiga varsamt över fallna gudar, snava då och då. Gotlands sommarnatt har fallit och när allt blir tyst och still, står en vilsen äkter galen tveksam drev. Sommarnatten sluta inte bra, efter 9 månader kom jag, fast en mossan träffat fassan vet hon inte vem han var.
fast han vet vi inte vem han är. Men han var i Västergarn 63, råkat trilla ner i samma grop som morsan låg på sne. Men när morsan tappat sin promill syntes inte passa längre till. Så nu får väl barnavården ta och klara ut det om de vill. Fassan vet vi inte vem han är, men han var i Västergarn 63. Ska de skriva någonting i kyrkboken får de nöja sig med det. Hej Tina! Hej du Göran! Jaha. Jaha. Titta, kollen har så spänt i dagen. Ja, det blir inte bättre. Jag får sitta på kanten här lite. Tina, hon har nämligen mammas kollopass i. Ja. Ni har på Rostenhems dator där, va? Ja. Ja, det är Lippos dator. Mm. Ja, det stämmer bra det. Hon har en fin röstumme. Det här har man aldrig tösa av dig. Ja, ja, absolut. Jo, Allan, han har gjort mycket vackert. Han skriver så många fantastiska texter och med nära vyn och gjort massa andra projekt med andra folk på Gotland. Ja, hans texter, de tränger djupt in i själen. Mm, ja. Med både på djupet och med humor och med glimten i ögat. Ja, verkligen. Den bor du nere i närbygdegård. Jag ska samla upp pengar till SLU, till bygdegården. Och sen blev det ju SOF. Det var Allan och Arne och kompani som gjorde sketcher och mamma sjöng och Lars han gjorde cirkuskonst och sådär. Och det växte och det kom massor av folk. Till slut blev det så trångt i bygdegården så då fick de flytta ner på Rondo. Och där blev det ju ännu större med tv-inspelningar och allting. Mm. Fantastiskt alltså. Mm. Och här, visst är det roligt med alla ungdomar här som, jo, verkligen. Som är så intresserade av gamla bitar. Gammelt, ja. De är duktiga. Jo. Verkligen. Vi ska sjunga en liten textrad på gotländsk, eller på den blomstertid som kommer, som Allan gör dem en till en gotländsk version. Så vi tar en vers på den. Det får vi göra det. Den blomstrat hejd och blommar med lust och fägring stå. Det och kommer gå sommar där gräs och gröd och grå med blöja livlig värme till allt som har varit dött nå solig komma närmre och allt blir attar följt. Allan. Det är ett privilegium det att få sjunga med en sån fin sångerska. Allan han skrev ju mycket om årstider. Så det här var om sommaren så nu kommer en annan årstid. Nu kommer det vintertiden. Oh. En annan bit. Kuldig. Backen fejre gradar kallt och geisen i nacken karla vangar norr ut i kväll tejs lille tis mjuka snitt
Neuen und der Tilly Wind und der Eisen Tiger Schein still. Morgen und aus der Fuller und Glader Wind an Radar Ost jen als ein Paar Wender um und gar till Bax in die Spesen Summan sie war in und eisen Träumer um ein Blå älst Kväll und ein Backen Men i nacken drar geisen för mig Sol i form med all sin glans Till Sahara någonstans Fylld med sval och nektar Dal och gauk Langt här uppe i norr Var sitar och vakar Fylld med krakar Mot Ladingegen andra, de är riktigt bra de gjorde, får jag säga dig. Nej, nu tänkte jag singa en liten låt. Men den här låten det är en hyllning kan man säga. Från Allan till Smaklösa på ett sätt han de skulle då göra en hyllningsskivo på mitten av 90-talet. Då fick Allan då... Han fick då en idé. Så tog han... Han tog lite av deras låt. Och sen tog han några strofar lite här och där. Och sen gjorde han en egen tolkning. Och berättade lite hur det är och vad bonde.
för det visste han ju hur det var. Det är inte riktigt alltid pelgrimt rätt fram med det. Då kan det låta så här. Man borgar med vår bruket som alla kan förstå. Då sladdar man och harvar och sprider en pejko. Sen kan man så de grödor man vill ha på sitt fält och kör omkring på åkern med traktor och ringvilt. Sen tar vår herre över i när i lau i bors. Då går det oftast snett, för han har inte gått någon kurs. På Lövsta lantbruksskola han hänga inte med, och är så som man segar inte någon riktig bondej. Han håller ingen ordning och på regnskurar nej. Ibland så blir det en skur, ibland så blir det tre. Där man sått sockerbetor, där växer kaprifol. Golviva, mandelblom, kattfot och blåviol. Ja, det är synd om bondar, så även bondens fru. Om inte i ren förtvivlan hon flytt till Honolulu. Någon goding ifrån Gothem är inte att tänka sig. Någon fåling ifrån Fule, det möjligtvis kan bli. På nöjetslivet bonden får inte någon fason. Han åker på sin höjd in till stan på bagauktion. Fast dagen ettar ångrar han att han åkte dit. Man skall inte göra affärer när man har drickit sprit. Den baggen som han prut på bagauktionen den. Poken han hade knut på sedes ledaren. Det var en riktig pissbock, en rajd åt sturar nit. Kun leken kaupte trisslott på penninglotterit. Ja, bonden gar och tverar, för motot är det jämt. Han far inte upp sin perar från långt in i advent. När stilla nazi sänkar han tänker på det bud som sega oss att kaos bara stuas med Gud. När juldagsmorgon stundar han skudd ej kork och vart. Gar utgöjsling i sundar och ner i en kulvart. Han ringlar sig, han slingrar sig och söker komme åt. Men liknar mest en tosk eller onda vattensbåt. Men bonden har inte gelar och inte allt åt skäl. För den är mest på rymmen och etta lyst i bel. Hans god behövt en lacky vikende ofatt puts. A grundlig renovering i stan med Wolfgang Rutz. När nyårsafton kommer då gör han resumé. Och tänker tur man minns, ber det rolig stundar nej. Man har ju ändå hälsen och leva friskt och sunt. Och får var glad så länge traktorhjulen går runt. Runt, runt till socka bruke, nu har de skrått dig mig. Ty alla är och vi
ju nedläggningshotad dig. Jaha, här sitter du med en ölburk i näven och säger förnöjda ut. Du kanske känner det som en symbol för det gotländska förnöjsamheten, va? Som att det ska vara något fint, va? Ja, nog är det alltid sällsynt förnöjda när du kan sitta där med en viman i näven. Du har väl aldrig smakt ett stå på hembrukt, va? Jädrans gode belgare. Ja, om du någon gång drack i drucken och ramlade ur den raben. Men nej, du bör sitta där och smuta. Förnöjd är du. Du fyller inte med i stora frågor. Har du några teorier om det finns olja på sydre? Eller inte, va? Nej, det hör du inte, nej. För det ska andra ha för dig. Eller har du någon uppfattning om det kommer att finnas grundvatten på norr? Om Cementa fortsätter att spränga berg. Eller om Olof den Helige var på Gotland 1028 eller 1029. Det bröder du inte om det, nej. Fy fan, säger jag om folk som inte fylgar mig. Tror du någonsin att slipskorsteinarnas gåte kommer att löses? Nej. Svedslipningssteinar! Va? Svedslipningssteinar heter det! Säker du slipskåresteinar en gång till, då sparkar jag benen av dig! Förbannade pissmauro! Nå, vad heter det? Förbannade pissmauro? Svedslipningssteinar! Svedslipningssteinar! Högre! Svedslipningssteinar! Slipskåresteinar! Laddingen kommer en valborgsmässkväll. Star var och värmar oss runt kring en eld. Fiskan vej ner till lagt ut i framland. Halvaret augerna lyser vej strand. Elden ej visar den att i ett blås löjsar och sätt by dig rav i världen konten ta. Som vill fördärva en jord vår harfa. La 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 la
Jo, nu ska jag sjunga en låt som Allan har gjort texten till och Janne Ekedal har gjort melodin. Föjdes blomme i snö och doj, moltnet i jord och ginering till fröj, spirar och jord i en dag i april. En dail faller fram och en dail kommer till. Fuglar som singar ur buskar och träd, prästar som mässar och faller på knä. Jordi ha ägar och suråren ber. En dail kroppar upp och en dail kroppar ner. En dail fyller 40, en dail 90 tjau. En dail vill till himmel och en dail trivs i lau. Somli försöker och livet korrekt, andre de gir leide majre i kollekt. En dail far varandre, en dail far en korg. Mensko är mensko till glede och sorg. En dail vill pa vaglar, en dail vill inte ut. Jordunna nalar var alle till slut. Somli man minns, andre är vårt loj, fast vi ännu finns. Man far var gladar för stund i man har. Tiden står still, det är mänsko som gav. Det här det är sånt som vår visste förut. I skamle vejso att har aldrig slut. Ner sägs det versen ger gangen jag sen. Börjar det om ifrån början igen. Föjdes och blomme i snö och doj, moltnet i jord och ginering till fröj, spirar och jord i en dag i april. En dail faller fram och en dail kommer till. Leisen hambone soliga det bort och som man seglar bort. Jag dansar i sejste sommarkvällar. Leisen hambo med Michelvar. Tankar de surrar kring som bejar och pekar vägen ut och vet vad de vill hen. Men skovar ge skajv och tarpa tejar och tejdens goda star och skrejar. Halt i hygar, ta till vänster, rakt fram ge paradisets port. Halt i hygar, ta till vänster, fan själva lurar mitt emot. Musik.
leisen hambone soliga i bort och som man seglar bort jag dansar i sista sommarkvälldag leisen hambo med Michelle var. Men vad är helfridens namn har du på ryggen, Karl? Va? Vad är helfridens namn har du på ryggen, Karl? 500 kilo. Jag tränar 40 klara lantmän som står sig som kommer i haust. Han är på 200 kilo. Men inte fan skulle du klara 200 kilo när du ser ut så där med 500. Nej, det tror inte jag heller. Men det ger det tydligen in på kontoret i stan. Jädra svin. Hoa, hoa, pass dig då. Du, förresten. Du vet väl om... Eller, det är gillar er dig. Er vet väl om att lantmän de säljer toalettpapper nu. 2 kronor billigare. Bara för det jävles med lanthandeln. Och tar man då 3 ton på en gång, där får man prestationsrabatt. Och det kommer att det behövas, för det är det frästa party! Hoa, hoa! Vänner, så har det blivit tack för kaffe. Varsågoda.